Nu snart nere på badplatsen. Lidt job. Ja. Snattis. Kom nu så går vi hämta bollen. Nere vid Vildmarksbyn, Fritjof. Ja. Ja. Hittar du något här nere, Fritjof? Ja. Hittat något igen. Ja. Very soon. Very soon. Yeah. Det tog jag inte på den. Hämta bollen. Fritjof. Ish. Du är en buse. Låt bli dig. Ja, den kan du ha. Ja, den kan du ha. Och han kom som bara den. Yes, sir. Han har Johnny, han kommer borta så jag har stått och snackat med han. Ja, men han är inte med. Nej.
Ja. Hej. Tack. Ja. Jaha. Ja. Den var blöd. Ner det där ute i friska luften. Vart ni har plaskat ner i ån? Är han inte rädd? Nej, han bara hoppade.